Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Vi har väntat på honom hela morgonen. Nu är han då äntligen här, så vi välkomnar honom med en stor applåd. Välkommen Thomas Bodström! Tack. Vi går direkt på den viktigaste frågan. Ja. Varför vill man bli försvarsadvokat? Därför att man företräder någon som alla hatar och avskyr, och man får liksom stå emot. Det är en enorm utmaning att vara emot liksom staten som har enorma resurser och företräder den så kallade lilla människan. Men alltså, någonstans så är det ju så många fall som man såklart uppenbart vet att den här personen är ju skyldig. Nej, inte vet. Därför att det första man säger till en person, det du ska säga i domstol ska du säga till mig. Man kan ta olika historier. Däremot kanske man tror det. Men nu är det till saken att det är inte det som avgörs i en domstol, utan det avgörs om det finns bevisning tillräckligt. Just det. För vi är yrkesskadade. Vi tänker inte så mycket på om de är skyldiga eller inte. Vi tänker på, finns det bevisning för att den här personen ska dömas? Så det kan aldrig vara så att han säger så här: okej, mellan dig och mig Thomas, jag har ju gjort den här skiten. Men vad säger vi till dem där ute? Nej, utan man förklarar att det du säger i domstol ska du säga till mig. För man får inte ljuga som advokat i domstol. Men sen är det alltså så att jag kan bli upprörd över att någon fälls, även om jag kanske skulle tro att han är skyldig. Därför att jag tycker inte att det är tillräckligt starka bevis. Så att ibland säger folk så här: vad bra, nu blir det rättegång, då får vi reda på sanningen. Det får man inte reda på. Man får reda på om det är bevisat eller inte. Aha. Men kan du som försvarsadvokat tacka nej till klienter om det ringer någon och du känner nej, det här kan inte jag stå för? Det är ju ganska ofta faktiskt. Att man gör det av olika skäl. Men däremot, om man har tackat ja, då får man inte hoppa av för att man efter en stund tänker så här: oj, det här var jobbigt. Det här verkar inte lira. Utan då får man tänka i förväg. Okay. Men är du då en vinnarskalle som känner att jag vann det här? Det är ganska likt faktiskt att till exempel spela fotboll. När man står utanför rättegångssalen och ska in. Det är bara det att man kan inte som en fotbollsspelare stå och småhoppa lite så här som man gör på planen minuterna innan avspark. Utan man får hålla sig lite coolare. Men det är egentligen samma känsla att stå i Råsunda spelagång som det att stå utanför. Men det är ju så här, på alla filmer eller tv-serier så är det alltid så oskönt surr mellan åklagare och försvarare. Ja. Hur är det i verkligheten? Det är faktiskt lite så också att man har helt olika roller, och det blir ibland också ganska infekterat. Man blir helt enkelt osams ibland, på riktigt. Ja. Sen får man inte bli så arg som man liksom tappar kontrollen. Det är lite som boxning också. Man måste ändå hålla kylan. Och någon gång när man tappar humöret, och det blir inget bra helt enkelt. Utan man ska vara aggressiv, men kontrollerat aggressiv. För det måste vara väldigt obehagligt om du tycker du har världens bästa försvar, du har liksom bra snack och det rullar på, och så kommer åklagaren: men vi har en liten bild här. Ja. Då måste du, den fan, bilden får man i sig redan i förväg. Men visst kan det komma obehagliga överraskningar. Ja. Och det gör oftast faktiskt av sina egna vittnen, sin egen person. Och då är det jobbigt. När han börjar prata på sin liksom egen sida börjar ställa till det. Jag måste bara fråga. Och det händer ibland i rättegången. Man har haft en rättegång och allt fungerar perfekt. Och så säger klienten efter: jag vill bara säga några ord, att jag ber om ursäkt för att jag har gjort det här. Ja. Och så har man suttit hela rättegången och liksom kört på att han är oskyldig eller vad annat. Nej, tuffa bil. Väldigt jobbigt. Du tittar på Vakna med Energy.